De moderata riksdagsledamöterna Henrik von Sydow och Anton Abele reser genom Sverige. Syftet är att söka nya insikter om hur våldet i unga människors vardag kan minska. Dagens mål är Örebro och besök hos Ungdom mot våld. Hej. Hallå, hallå. Vi är nu i Örebro och har precis haft ett bra samtal med stiftelsen Unga mot våld om vad som idag föder och göder brottsligheten och våldet hos unga och vad man kan göra för att stoppa och vända den utvecklingen. Det var ett väldigt givande besök med mycket insikter och berättelser om stiftelsens arbete mot våld bland unga. Och väldigt gripande just historier om hur man kan göra för att motverka våldet i samhället. En sak att ta med sig är att det är många som vittnar om att det finns en tydlig motreaktion hos unga människor mot våldet. Det finns en medvetenhet om att det här är ett väsentligt problem och att unga själva nu agerar och förväntar sig att polis, idrottsrörelse, vuxna och andra tillsammans med unga själva agerar mot våldet. Det är lösningen. Samhället måste resa mot våldet.